väg. Gör fel. Alltså, Abdi! Alltså, är du dum i huvudet? Är du, alltså, jag... Det är snabbt, vad har jag med mord, va? Som inte på... Nej! Det är mer sanning i det. Så du har fler anledningar då, menar du? Är det det du säger? Vad gjorde du nu? Behöver ju inte bli... Du, chefen. Chefen. Den här mannen, alltså han erbjöd sig att köpa om... Och han fick mörda mig om ett halvår. Jag skulle tagit det. Han är på luren nu. Han är på en hold, liksom. Ta det. Jag tar det. Ta det om du får välja själv hur du ska dö om ett halvår. Burn. Skulle han byta telefonen eller skulle... Har du lett ja? Nej! Vad gött, då kommer en faktura här på 3000. Blå, är det bara att betala den? Så när vi 6 har delat med 2, 7 eller 8? Okej, okay, jag har 7. Ja, jo. Ska ni behålla växeln där också? Pappa, jag kommer, Rickard! Knappa mig! Jag kommer! Nej! Fan, Rickard satt ju i. Du kan ju prata hur länge du vill, va? Linnea? Tjena, Linnea! Det var Mats här från Ring Solutions! Vad sägs om att du tar ditt liv? Vad sägs om det? Vad sägs om att du signar upp här för att halvera dina kostnader varje månad? Dra åt helvete! Då skulle jag vilja be om adressen till din mamma. Det är säkert lukten från Iris pungade pistol. Iris? Eller vad fan är Iris? Nej! Vad fan är det? Vad fan är... Vad snackar du om? Jag vet inte! Vem är Iris? Jag drar till skjutbanan, du vet det. Ja, jag drar till skjutbanan, jag ska hålla käften. Vem fan är... Du får allting att handla om dig själv hela jävla tiden. Det är jättejobbigt att man inte pratar med dig. Det är jättejobbigt när man står på knä och frågar om man får sula din fucking kuk! Hur vill du ha det? Nu lägger du av! Han skulle vilja bo i framtiden. Det kommer aldrig hända, Ramsey. Ingen som gör pengar på det här. Flink! Alltså, Abdi! Vadå? Det var inte meningen! Det var inte meningen! Det roliga var Flink igår. Här sitter vi två män i 30 års ålder. Ringer du på mig, skön? Nej! Oj! Oh my, fel karaktär! Ja! Jag råkar prata som Kenneth. Nej, jag tror inte han hörde det. Fan, jag är så nervös. Fan. Alltså
Så återigen, jag vet inte hur mycket en krock gör på bilen. Ska jag bara kolla nu efter en krock. En kalkylerad krock, hur mycket den går i. Jag gjorde det med flit alltså. Nu var vi bärgarna. Min tur. Jag ska köra samma taktik. Hallå? Av alla i hela... Flink! Alltså, är du, alltså, jag lovar dig. Alltså, Sven, alltså... Alltså... Åh, ful. Du gamla, du fria, du fjärlöga nord. Det dystar, du glömmer ju rika röna. En som finns i spindel, klär du upp för tron! Din fars skål är det. Är det mer för goa låtar? Du hoppat ut ur bilen och... Oh my fucking god, asså! Fuck, asså! Åh! Åh! Nej, men gud! Oh my fucking god, vad rädd jag blev! Fan, asså, jag tror inte att jag sabbi. Kan man prata in i den då, eller vad? Om det är någon här, gör ett ljud. Om du... Fuck den där spiritboxen, alltså! Nej, men alltså, snälla det där, alltså! Junior! Dra åt helvete! Ah! Wow! Vad så... Vad f... Vad hojar! Så det är ju... Jag sköt ner mig så jag alltså... mot det. Fin snacka om det faktiskt. Det hade varit rätt kul om det hade gått liksom... Typ att skripa... Hallå? Alltså jag orkar inte. Jag kommer inte spela med han längre. Jag kommer inte spela med dem längre. Alltså helt ärligt, jag gör inte det. Jag kommer sluta RPM med spunken. Det är bara jag gör.